Den første båten vi skal besøke, det blir Farfosna. Der var jeg noen år. Dette er i 2006. Jeg har sett på ankerhantering i Nordsjøen. Dårlig vær var det, som vi lå og ventet før vi kom i gang. Men etter hvert så gikk noe det greit ut da. Ja, akkurat dette der lengter jeg ikke så mye etter. Å ligge og bakke storm, det ble han fort leiet av. Ja, han spaknar innan gången med och vi kom igång. Det är kjekt att få komma igång och släppa ligga och vänta. Nå skal jeg skøbles på Keiserveien, så treger seg ut på ankeret og løser det, forhåpentligvis da. Ja, det var store forskjell når jeg fikk haikjeft. Man släpper dessa pelikankrokarna och detta styre som går till Björnevåg. Så detta där är helt oundvärdare idag. Nu är det kablet och klart och bara dragits ut och utåt ankara. Jag brukar som regel att gå fullgrätt, men det kan nog hända sig av att jag kämpar till problem. Där kan han se kejsarrengen. Han har kommit helt fram på ankaren. Den är med drejning över hela kättningen från ryggen. Så det är slik det funkar, tror jag.
Förr i tiden var det mest det var vajar i frankar och hoppa i böjer. Men det blev mycket mer i vajar för båttrafiken. Ja, det är fint med hajkäfta. Man låser fint av kättningen och det är tryggt arbete. Men det här är nog något drit. Lejre, det var något av det bästa. Detta är nog moderata grejer då, men det kan vara stora mängder, enorma mängder. Det blir så grisigt och så fält och jobbigt och glatt och fyse. Det där att ha en kran på däck med, det var förfärdligt hur lätt det blev att jobba av det. Det var inte slik när det begynde i alla fall. Och nu är vi på väg in till Aberdeen. När han då kommer till land så är det flott att få sig en tur på land. Och på Prince of Wales var en populär plats. Det var flott musik kvar en enaste söndagskväll. Så det var populärt att gå dit. Ja, nu är vi kommit ombord på Farstar. Och där är det en slängring som man får se. Vi ligger väl och väntar på att få losse. Det var mycket dåliga väder. Det var det. Och så har många installationer där nere på. Vi gick mellan Mångsta och Oseberg och Brage och Troll. Så det var på en måte förfärdligt lite söving. Det var det som var problemet efter på sätt och vis. Gick dessa vakna så sov inte det på frivaknet. Det var slängre eller det var mycket spektakel och bråk. Det gick dagmans var uppe hela tiden. Mycket gött. Det är inte det bästa minnet akkurat för dessa turer där. Där ser han ett exempel på att det var omgör att få sin sträck så snart så det var möjligt. Det var helst när jag gick två plattformar och då gick han att få sig 10 minuter när det gick dagman. Och det är som effektet är och andra inte.
Ja, det er ikke en helt ufarlig ørke dette der. Han må på en måte bare være forsiktig og besluttsomme samtidig. Og få løset av så ikke det er rykket i der. Ja, det var greit når det var fint vær, da var det flott jobb. Men når det var dårlig vær, da kunne det være farlig. Man ser nå lista nå over en del av de plassene vi gikk på. Så det var nok så mange. Mycket støy med oss når han tætt i med propeller. Så han Andreas som ligger og ser fjernsyn der, han tror ikke det var så mye han høret av det de så. Ja, det var en Einar Tøvik som var skipper. Det var en tøffe kar å ligge med Ridja. Han var utrolig flink å manøvrere. Så dette var nå en kveld vi skulle prøve å gjøre oss ferdig. Vi har et par hiv igjen. Og fikk det opp med, så kom jeg sin hjert. Så slapp meg å ligge og bakke, kanskje i flere dager. Thank you.
över kontroll där bakom. Ja, bara sex och upp till det. Ja, då är skontoret för Saga. Och det är manskapsskifte. Jag har bytt ut något av följtjärnvård idag, så jag kör med helikopter. Så det var bra på den måten. Många så är glada då. Här kommer sig hemma. Och många så är glada för att komma sig ombord. Och här är nog mer gött väder i alla fall. Jag var ombord på Far Saga för att vara helt ny att jag var ombyggd. Så är det väl ett år efter på en Så fick nog tjockare fungerat detta grejer där med. Det blir nog lite väl likahåll där de bor med. Det är nog så rart med det. Det är nog lite slitage och det är nog fint med när det är nymålat. Ja, nu har jag kommit in i byt så åtnar Petter. Petter Rian. Han lagar god mat. Så det är... Alltså levde gött där de bor. Jag liksom på alla andra båtar i vår. Ombord på Far Saga var det helt stilt och fint. Det var inte något stöj i det stora hela. Han var byggd på en annan måte den båten. Och mycket bättre isolerte och tröstarna var från isolerte. Och... Så det var behagligt, rätt och slett. Ja, nu ser vi från Roma där så det är styrt där och vägande. Det var högteknologi där, ja, alldeles. Det var några flänka karlar som satt där och jag reparerade kjölen och något gick ut. Ja, det var imponerande, rätt och slett.
köper jag. Det är det. Det är på kikning. Ja. Så är det stolarna i morgon och så är det stolarna i snart. Ja. Vi sitter bara här. Här för ett besök av far Skandia, så tror jag man ska ha hänt något som ska till lands. Far Saracen var något av det yppaste i sin klasse. Vi fick uppleva att jobba där ombord ett litet år före slutet. Och det var en fin tid. Thank you.
Når han ser nå i ettertid hva det gikk med farstad, så var det helt utenkelig når jeg var der dette skulle gå slik. Og det er fryktelig beklagelig, for farstad ga oss noen gode arbeidsplasser, og det vil jeg takke for.